Vilket år noterades den lägsta halten kadmium per kilogram fosfor i slam respektive fosforgödsel? Så första värdet ska vara fosfor i slam och andra ska vara i fosforgödsel. Och då tittar vi på den här då till att börja med. Här har vi slam. Så när är den här stapeln minst? Ja, den är där och det är 2004. Och redan där så kan jag se att det här måste vara det alternativ som är det korrekta. Eftersom 2004 dyker bara upp på ett enda ställe. Men jag skulle ju även kunna titta fosforgödsel. Stämmer det att den här stapeln som då är svart är minst vid 2005? Då tittar vi på de svarta staplarna. Ja, den är minst 2005. Så B-alternativet stämmer.